väntan på en annan tid. Vi söker högt och lågt, viker ej för strid. Vår dag syns trist och allt är vardagskallt och grått. Men vad vi inte ser är chanser som vi fått. I väntan på ett liv som vi vill ha, då vi ska få det bättre än idag. En dröm vi har, ja, både jag och du. Men minns att livet är nu. Dagar kommer, dagar går ut i all. Och vår väntan på en framtid kan bli lång. Så min vän, lev idag, ta vara på din stund. Och låt framtiden få komma sen någon gång. I väntan på ett liv. Obildad kvinnlig polis. Du, ska visa batongen. Hörde du, jag vill hem och lägga mig. Ja. Hur såg du? Hörde du, ska du ta dig en titt vad som händer på Sörgården nu? Är det inte väldigt oroligt där du? Eller du kanske har rast? Är du sämst? Nu ska vi inte försöka slingra oss här inte. Nej. Nej. Sina till jag är där igen. Vad som är förut. Du, hur var det? Vad hade du i väskan nu då? Nej, men så originellt, en fiol. Ja, men ser du? Vill du att jag ska spela några bitar? Du, jag har lärt mig så många fina under den här festivalen. Ja, så lustigt, hörru. Ja. Men att spela på den här tidpunkten är helt emot reglementet. Alltså. Hur är det? Har du något lyse på den här cykeln? Nej, för det, klockan är 4 på morgonen och det är sommar. Om man vill ingen lyse på cykeln. Ja, här spelar ingen roll, ser du. För Vangsta säger att man ska ha ett befintligt lyse här. På framsidan av tvåhjuliga fordon. Som framföres på min väg. Ja, hallå? Hallå? Vem är du? Nej, men... Är det pastorn? God morgon, församlingsbord. God morgon, god morgon. Hej. Ja, nej, men, vilken underbar morgon. Ja, men är det inte väl tidigt för tjänstgöring? Eller jag menar, du kanske kommer från en eller? Nej, det är så att jag ska Jökotta. Jag är på väg till Jökotta. Ni är välkomna på Jökotta. Det blir sång och musik och trevligt. Så. Men där kan det inte vara. Hallå ungdomar, vet ni inte att detta är helgad mark? Gå ni... polis! Polis, se till att de kommer därifrån kyrkogården. Detta är helgad mark. Polisen. Kära pastor, det är utanför min line. Så. Det verkar inte hjälpa er. Det är ju du. Hallå där! Du, kom. Det är du som har den här festivalen här.
Gå dit och säg till dem. De ska inte vara där. Säg till dem, är det du som har dragit hit dem med din så kallade festival? Nej. Jag kan inte ta något ansvar för det som sker utanför festivalområdet. Nej, ja. Och vem har då ansvaret? Om jag inte fråga? Jag i alla fall. Och inte mig, polisen? Nej, mig kan ni inte skylla på. Jag ska ta om för dig att du bara gnäller så fort det blir lite liv och rörelse över denna annars så livlösa stad. Vi har ju blivit internationella med den här festivalen. Vi har ju artister och kändisar från när och fjärran. Jo, du ser ju, de dyker upp från andra håll faktiskt också. Det är väl inte bra om det är för dött heller? Det är väldigt bra om det är dött, det ska jag säga dig. Varje sund människa förstår det. Men du går och säger till dem. Annars ropar jag på. Nej, just det. Det var ju heller ingen idé. Nu. Men titta, de har tändstickor. De tänder eld på. Det är gammalt, det brinner inte. Men titta. Men vad hemska tankar, de kanske rök cigaretter också, hörru. Nej! Hjälp på, ta beteckning! En sten har gått i vädret! Har gjort oss detta. De är ju bara barnen som har glömt att halsen tvätta. Berusa sig, det gör de visst. I samhället, det är en brist. Men jag gör då allting så gott som jag kan, säger prästen. Polisen. Och spelar man. Det är synd och skam det här, men vad ska jag väl göra? När folk är utan hjälp och utan cykellysen kör. Där det finns de som inte går på sträckar in i ni förstår. Jag kan ju göra något mer än min sans av polisen. Prästen och spelen, va? Nej, hör ni här nu. Och inte kan ni skylla mig, jag har ej hämtat hit dem. Nu sticker jag till Gävle för ni gnällt sen där jag hit kom. En fan ska vara general för denna jäkla festival. Och jag har då gjort allt så gott som jag kan som polisen och prästen. Vi samlar folk och bildar festival med borgargarden. Det vore en välsignelse rättfärdig alla världen. Jag hör nog inte bra idag, det är för alla smällarna. Men vi ska ni bilda så mycket vi kan som polisen. Någon annan måste nu ta vid och kräva refs och rättning. För själva får vi inte ut någon övertidsersättning. Vi hjälper folk få ro och frid på ordinarie arbetstid. Så nu får någon annan ta vid den som kan. Så polisen och bränner och spelar. Stopp här, gör en bot och bättring. Eller du kanske vill börja i spelmanslaget. Jag fångade honom. Jag har fångat en värsting. Vakna lilla Bosse, vakna. Så upp lilla Bosse, ja upp lilla Bosse. Du ska bli utelämnad ända till Florida. Till steket sol och bländvit sand så ohlala. Så upp lilla Bosse, så upp lilla Bosse. Ja, så går det när man varit stygg. Utslängd ifrån Sverige på ett flyg. Så upp lilla Bosse, var har du ditt pass? Vakna lilla Bosse, vakna. Vakna lilla Bosse, vakna. Ditt straff
det är brutalt. Men det är du själv som valt. Nu är det slut på gulligöj. Nu är det slut på dans. Så upp lilla bussen. Så upp lilla bussen. Men nu vi funnit rätt metod som olala. Så upp lilla bussen. Så upp lilla bussen. För att du ska samhället förstå. Upp i ringen, lära dig att slå. Upp lilla bussen. Så upp lilla bussen. Vart har du ditt pass? Vakna lilla Bosse, vakna. Vakna lilla Bosse, vakna. Vi köpte ett paket där ingen svaret vet hur straffet verkar, så vi åker med en rättighet. Så upp lilla Bosse, så upp lilla Bosse. Vi följer med på planet, vi följer med och ser. Ta någon ledig kväll och då blir det oh la la. Så upp lilla bussen, så upp lilla bussen. John, det här var väl inget bra heller? Nej, va? Nej, nu, vadå? På dina tre menar jag. I förra numret? Nej, överhuvudtaget. I den här revin. Ja, du menar jag var lite sen? Ja, lite sen, ja. Skulle man kanske kunna säga, ja. Du missar ju hela första akten. Har ni suttit här en hel akt? Det har de gjort, förstår du. Oj. Halv åtta, är det möjligtvis någon tid som klingar bekant, eller? Ja, nu när du säger det kanske då. Ja, har ni inte ens en affischtavla där nere vid prästgården? Jo. Och där har du väl satt upp en affisch, antar jag? Nej, jag glömde just det. Glömde just det. Ja, så fyndigt. Ja. Gör du så här till högmässan också? Kommer lagom till kollektbönen och säger, men hoppsan, har ni hållit på så länge redan? Nej, inte gör jag så då. Eller? Nej. Det är liksom skillnad då? Ja, nej, inte skillnad, men nu blev det lite förhinder. Förhinder? En hel akt? Då får du nog förklara det. Ja, det var trafiken. Du som var så nära hit. Nej, det är inte, jag tänker inte på avståndet, jag tänker på den förändrade trafiksituationen för oss som bor i Bengtsarvet. Åh, ni tjatar om det. Ja, det blev inget bra det där. Det blev inte. Det är så svårt nu när man ska någonstans. Man kommer upp där och ser det såna här, vad heter det, keruber? Nej, refuger. Ja. Jag har aldrig sett såna förut i Grycksdalen. Man brukar åka till höger eller till vänster om de där refugerna. Är det så svårt? Jag skulle vilja haft trafiklysen med grönt eller rött. Från prästgården och upp på Strövren. Ja, ja, för nu ikväll då var det så här, va, att jag kom upp där och så när jag kom upp där och skulle svänga, då kändes det så konstigt i kroppen. Det var någon slags närvaro och jag åkte åt ett håll och så kom jag till Bärsgården. Men där tänkte jag att jag ska inte vara i Bärsgården. Nej, du skulle ju inte det. Nej. Och då fick jag vända. Ja, vilken tur att du gjorde det då, i alla fall. Ja, och nu är jag ju här. Ja. Men du, John, jag tycker du verkar väldigt frånvarande. Vad är det med dig egentligen? Nej, menar du det? Ja, det tycker jag. Ja, det har ingen med henne att göra det. Henne? Nej. Ja, hon vet du. Hon ler och hon tittar på mig sådär och jag blir alldeles konstig i kroppen. Det är konstigt hur det kan vara. Den första gång jag såg dig, jag lärde mig förstå. Att livet självt är ganska underbart ändå. Du var så underbar, så ren, så fri. Du var så underbar.
så underbar, så ren, så fri. Du var så underbar, undrens tid är ej förbi. Nu bor du här med oss, där du förstås är en av oss. För du är att du kunde komma, Linn. Toppen. Ja. De är strax här med de åldringarna. Ja, det har ju sannoliken fått konsekvenser det här. Ja, det här med strukturrationaliseringarna menar jag. Ja, just det. Ja. Jo, förvisso. Ja, de ska allt få se på konsekvenser om inte de är samarbetsvilliga. Det säger jag bara. Nu är det ju så här, vet du. Jag har ju aldrig varit med om något sånt här förut. Nej. Hur gör man? Med de gamla? Ja. Man har improviserat, är positiv. Ja. Positiv ja. Och glad och trevlig, Linn. Försök att vara lite trevlig. Ja, det har jag. Och positiv framförallt. Bra, och improvisera. Ja. Improvisation är en konst. Ja, det gäller. Ja. Ja, här kommer de nu. Till positiv. Ja. Han skulle nog inte vara med när han... God dag och välkomna ska ni vara. Det var trevligt att åtminstone ni kunde komma. Varför skriker han på det där viset? Han är så dum. Då brukar de ha svårt att veta hur högt de ska hälsa. Vi förstår vad du säger. Säg kul med dig så kan vi börja. Jag heter Lind, jag. Och jag är... Sa du Lind? Ja. Se var Lind var en tokskalla som heter för några år sedan. Ja. Han satt innanför någon jäkulskap. Ja. Är det far din här kanske? Nej, jag heter Eva-Karin Lind heter jag, ja. Och jag är utledningschef, ja. På kommunens pensionärs- och handikapplåd, ja. Har de tyckt det? Könsliga chefer nu för tiden. Hon pratar ju inte rent. Tyst med dig, Svea.
Who can be ledsen, Sidde? Jag heter Farbror Sven, ja. Ja. Om vi nu ska... Jag heter Farbror Sven, ja. Hejsan. Om vi nu skulle återgå till ämnet. Eftersom vi har dragit in entledigat terapibiträderna och fritidsledarna, så har vi kommit hit i egenskap av att visa för våra politiker och chefer att i en konsekvensutredning bevisa att ni icke tagit skada av sagda indragning av aktivitetsstimulin. Jag menar, alla i samhället har fått känt på indragningarnas kalla och hårda vindar. Även vi är drabbade. Eller hur, Lind? Är vi? Ja, visst. Det blåser ju så kallt, om man säger. Så, ja. Jo, men hör ni nu för tiden, förstår ni? Nu får vi inget riktigt lunchen längre. Nej, hålla i svarten och det är ju så kallt. Ja, men det var ju andra, vi har väl andra indragningar. Ja, såklart, bilarna, ja. Ja, förut så körde vi Saab Turbo, men nu har vi fått bytt ner oss till Leno? Vad är det plats vi har? Renault Civic 2,4 sedanmodellen. Ni har bara 43 hästar, men du har bara 6,3 på blandad körning. Ja. Nu, som sagt var, så har vi ju då... Den här, om vi skulle återgå till de här konsekvensutredningarna, ja, som vi då ska bevisa för våra politiker och chefer att ni icke tagit skada av dessa indragningar. Nej, så därför så förstår ni har jag med oss lite sådana här hjälpmedel som är bra att ha nu när det inte blir så mycket personal. Mm. Ja, vi har till exempel den här, den personalreducerade blöjan. Mm. Den signalerar när den är fylld, det är så praktiskt. Ja. Kanske Sevard skulle vilja prova den. Sevard, kan du vara själv? Så, är det bekymrat? Skläms du av allt det här nya? Jag sitter och funderar ut. Jag funderar vad jävla som är bäst, om det är sola eller måne. Ja, men det är ju solen förstås. Den värmer ju. Här är månen. Så? Tänk om inte månen var på, hur skulle han då kunna hitta dit han skrev på mitt i natten? På dagen så då är det ju ljust ändå. Det är sant. Ja, och sen skulle vi vilja visa er någonting fantastiskt här. Det är kateten Hugo. Tänk nu, Hugo ska pärspela tippetin. Tippetin. Och bär i rund sjön. Men du Sven, vad heter den där som plågar kalvskinn så det illa och sjöng till Petin? Berglund heter han ju, sa du. Jo, den här. Alldeles nyss. Ja, så sagt, här har vi då kateten Hugo som kan få stå med en vidhängande tank på 5 eller 10 liter. Ja, beroende på hur personaltätheten är beskaffad då förstås. Om och när det finns personal som kan tömma den. Och den här i plast som ni ser där, den är då utformad som en golfbäck. Snitsigt va? Och där förstår ni har vi den i rostfritt stål. Utformad som en champagnekylare. Diskretion, hedersam. Ja. Det var om detta. Nu var det en annan sak jag kom på alldeles nu här.
Det är så här, förstår ni, att Herrhagsgården måste byggas om och till. Därför blir nu några hundra stackars åldringar, pensionärer, hemlösa. Då tänkte jag genast på er här i Grycksbo. Är vi nu? Grycksbo. Här, här i servicehuset då, ja. Tänker jag på, i Grycksbo där vet jag att där har de kämpat med fackföreningsrörelsen och konsumföreningarna och hjälpt varann och stöttat varann i nöd under nödår och fackförening. Då tänkte jag att då, när de här stackars herrhagspatienterna nu, eller pensionärerna, blir hemlösa när de bygger ut herrhagsgården, då kan ni maka ihop er lite grann, och det vet vi att ni är bra på och att ni gärna med glädje och varmt hjärta ställer upp på, så att några hundra kan flytta in hos er, så att det blir att maka ihop sig då lite, två och två då. I samma rum då? Nej. I samma säng? Ja, ja, så! Ja. Men ni är ju vana, eller hur, från era barndom. Ja, då låg det säkert fler än två i samma säng. Eller hur, Sevard? Sevard, kunde du vara själv, sa jag. Ja. Som sagt var. Ja. Mm. Får ni välja gubben själv då? Eller blir ni som någon slags kopplerikontor? Ja. Ja, nu är det ju så att två och två i varje säng blir ju av samma kön då. Fan! Något annat är ju uteslutet. Det kan ju bli följdet. Eller jag menar, nej, kanske inte det, men moraliskt. Titta vad vi... som vi hade med oss i bilen. Ja, men hände det så hade vi då med oss en säng som är utlovad för att två ska kunna sova i den utan att få menlig skada av sammanslagningen, så att säga. Maximalt sovutrymme till på minimalt golvutrymme. Ja, och min herre här kan ta den här herren där borta med sig och lägga sig och provlika en stund och ta av sig på överkroppen lite bara. Du, skulle jag krypa i säng med den där? Aldrig på tio, nej du. Du, ta och se vad med dig själv du, så vi förstår vad du menar. Kryp ner i sängarmen du. Jaha, Lind. Ja. Lind, ja. Vi kör till. Kör i vind, som man säger. Vi tar av oss lite grann bara på överkroppen. Så här bara. För syns skull. Och sen låtsas vi att vi är samma kön, Lind. Så ska vi nog visa dem här att vi är morska. Vi lägger oss. Vi provar. Hopp i säng. Oj. Härligt. I en kall och ensam väg kan det vara skönt att känna någon nära kontakt med någon annan människa. Ja, det är lite trångt alltså. Det är faktiskt att det är. Ni, min herre, kan ni böja ryggen lite grann? Här i nätkorgen så ligger det ett spännbälte. Om ni kunde ta, orkar ni det? Ja, det är just det. Om ni bara kan spänna. Det finns en spänna som ni spänner om här. Där under det, ja. Så, men inte armarna. Ja, hej, vad är Svea? Du kan ju komma hit och hämta på dig igen. Nej, tyckte de här de löste skulle vara någon konsekvensutredning. Sen var det samma visa med försök och duvel på så tycker den här rakt pensionären. Vänta! Nej, se här behövs det inte. Du kan lägga med sig. Ja.
Ni som är i karriären, ni är precis som duvon som vid maten är på bänken. Först är ni äter backen och äter ur händerna av oss. Sen inte vi har något mer till er, då flyger ni till världens och så skiter ni på oss. Inte lätt att vara glad. Ner och indragningar varje dag. Ingenting som gör att man mår bra. Arg och retad man jämt ska vara. Som en tiger. Som en tiger. Alltid var adrenalin spinn. Wow. Det är ju inte bra. Höga kanter, smal och S-kurva. Förenat det är med rena livsfaran. Morrar och fräser i bilen var dag som en tiger. Ja, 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 som en tiger. Ja, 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 5 miljoner för ett slik. Skit. Hitta hit vår vägverksdirektör. Tala med en, han vill säkert vara chaufför. Själv var nog aldrig ute och kör. Om folk valde yrken de passade för. Inga pengar på vår vårdcentral. Vården blir därför minimal. Men byta en matta i en gympasal. Och lugnet går bra, ilskan är total. Och som en tiger. Ja, som en tiger. Ja. Den som kan snabbt och har råd. Ja, den får hård. Utan vatten över Vrebro å. Till frisken gick jag för att klaga då. Men han ville inte höra på. Då ville jag krösa, då ville jag glå. Som en tiger. Ja, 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 som en tiger. Ja, ja. Skrik till frisken, du är grym. Grym. Att leka med vatten är inte frisk. Nej, de fötta män alltid vattenbrist. Och inte kunna bada är jättetrist. Ja, den som har pengar får hålla på. Chefen vill jag kränga in i ett hörn. Kräva bättre jobb och högre lön. Jättelång är arbetslöshetskön. Så jag vågar ej på ett enda stöd. Alla jobb som finns är nästan slut. Välja och vraka kunde man förut. Som en skrapar med foten med mössan i hand. Och vi tiger. Ja, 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 vi tiger. Ja, ja, ja. För har man jobb idag, man ska vara glad. Snart. Det är fler som behöver dit. Gud vad du skräms. Låt henne vara. Det är tur att hon duschar. Renlighet är en dygd. Borde även du ta fasta på, tycker jag. Blä, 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 blä. Det är därför jag ska dit. Duscha i timmar. Vad ska hon ut på efter som är så noga? Men det vet du väl hur ungdomen är. De är så hemlighetsfulla. Ja, visst, visst. Ja, fast hon är inte inne. Hon duschar. Åh, så bra. Du väntar på hennes rum. Ja, visst, det får. Gör så, gör så. Ja, ja. Sigrid, du har besök! Lugna ned. Ja, men såg du inte hur han stövlar på här, va? Precis som om de skulle till. Ja, eller om de var... Vadå? Ja, det kan vara obäddat. Och vad gör det? Du vet väl ungdomen?
kan jag höra med din far? Stopp. Så där kan du inte gå in där. Absolut inte. Du har besök av en pojke, en kitte. Flytta på dig, styr vägen till mitt rum. Vad var det förresten? Han Forsbergs grabbe mellersta var. Flytta på dig, pappsen, annars hamnar jag för jämo. Tänk vilka tidningsrubriker. Åldrig fader vägrar dotter tillträde till sitt rum. Hittar naken på parkbänk. Va? Det var väl ingenting att skratta åt, va? Ja, men hon kan ju inte visa sig sådär, va? För pojkar, va? Om du bara visste hur jag skulle visa mig. Sigbritt! Lugna ner dig nu. Du är ju så överspänd, va? De behöver få ha sina små oskyldiga hemligheter, ungdomarna. Du vet väl hur det var när vi var i Sigbritts ålder? Våra oskyldiga träffar vi hade på rummen. Va? Nej, men Tore. Nej, men det kan du väl ändå inte göra. Nej, men Tore, gör någonting då. Nej, men vem är det nu som är överspänd, va? Jag menar alltså, åtminstone i min ungdom så... Jävla... Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Där hörs bara oskuldens små oskyldiga lekar. Ja, det rasslar. Har vi en livrem? Nej, men kom då! Hoppsan. Ja, nej! Men hon har besök av min pojkvän. Jo, det är en där inne. Ja. Men du kan inte gå in. Men förstår du, kan inte bara gå. Du kan. Pojkvän, va? Vad trodde du, pojkvän? Våran Sigbritt. Inte våran Sigbritt. Nej. Jag skulle låna badrummet. Ja, visst. Varså? Genera dig inte. Han tvättar sig. Ja, men det vet man väl ungdomen är. Är Sigbritt hemma? Ja, visst. Visst, stig på. Stig på bara. Sigbritt, en ny kund! Och gapar om för hundpapsen, inte mera konjak nu. Du vet hur du blir. Skönt. Väl uppfostrad liten sate, va? Han har egen tvål med sig i alla fall. Ja, jag glömde det allra viktigaste efter. Vilken fin ungdom vi har, va? Ja, man lånar inte av kompisar. Nej. Man går hem efter egna. Men Tore, jag står inte ut med det här. Sigbritt hemma. Åh, min herre. Tillåt mig presentera er för föreståndarinnan här. Madame Pompadour. Ja. Och betala före sig. Jajamensan. Och behöver byxorna pressas. Så varsågod och lägg dem där. Nej, det skulle Sigbritt sköta. Tillåt mig visa er till boudoiren. Behöver ni speciell massage eller balsamering? Ah, madame här, så genera er inte. Nej, Sigbritt skulle sköta det.
Ja, hejsan. Är grabben min här? Ja, nej. Jo, han sa bestämt att han skulle hit. Nej, men där inne är inte någon. Jo. Nej. Jo, men jag hör ju att de håller på för fullt där. Han glömde det allra viktigaste, nej, nämligen slarven där. Nej, men du kan inte gå in där. Vilken slarver! Så då, hon bara raka vägen in. Bara trappa rätt in i allt du hoppas. Tror jag. Du har sumpat alltihop nu, hon är knappast med dig. Det ska nog gå bra, ska du säga. Sigrid är bra på sånt här. Varsågoda, varsågoda. Passera, passera. Oh. Vilken tur. Nu har vi fått en dam till. En mera erfaren. Slipad. Kan lära ut, ja, ja, ja. Hon hade med sig det allra viktigaste. Hon bara gick raka vägen in, alltså. Bara trampade rätt in i alltihopa. Du, Tore, vi är allt bra efterblivna, du och jag, du. Det skulle nog ha gått den där kursen i alla fall, den där våga visa dig i din nakenhet. Och då hade vi suttit här nakna nu, du och jag, bräckt av den där forsbärskan där inne. Åh, en sån budom vi har. En sån fin ungdom. De är så nära. Tafatta och så oskuldsfulla i sin allra skiraste blomning. Och jag blir rörd till tårar. Ja, det vet man väl hur ungdomen är. Och se, så fina ni är. Tack för slipsen, mamma. Det var det allra viktigaste. Vill du skjutsa oss till balen, mamma? Jag får gå till Akalampa. Hörni, är det någon från Bjursen än? Nej, ingen jag känner igen. Är det någon bjusing henne? Men ingen. Jo, den ser jag, nu ser jag en direkt. Så jag vinkar lite, vad så blir. Får jag åka med direkt till bjusen? Jag missar bussen. Vi gör upp det. Sen. Vi gör upp det. Men vad är ju slut? De var ju där i före gardinen här. Ni kan gå hem, tror jag. Jo, är det så att jag har varit apoteket? Jag tog tid. Jag tänkte att jag kan väl ta dem då. Jag kan åka, jag ger upp det sen. Jo, det var så jag var till apoteket. Är det någon av er som ska till apoteket snart? Ja, sa det någon. Ta ut i par semesterdagar. Jo, säkert. Jag löver det. Jag kommer att ta tid som sagt. Jag har hört det. Jag har nog klåa på benen. Så det är klining. Klåa, vet ni? Klå, kli. Ja, ja, ja. Jag tänkte åka in till apoteket. Jag tog bussen då, 9-bussen. Jag har hört att det kunde ta lite tid. Men det var ingenting mot det jag gjorde. Och fy fan det då. Ja, jag gick dit och ställde mig utanför det glasrutan denne. Stod den och glodde jag. Jag satt i tuppa innanför den sinne. Och satt med någon utom några kartongar, förstår jag. Som att rev några etiketter i sådana papper. Och just som smetar på den där kartongen till mig. Och sen tyckte jag vart snett och tog undan lite och smetar och strök. Alla som på en katta så här. Sen tog hon en lapp igen och strök på så här. Sen ropade hon rätt så var 45, 44 ropade 44. Då kom en liten gumma, jag vet inte var hon kom ifrån. Smet framför fötterna på mig. Hon var en god templare av det, tror jag. För det här innanför den, hon kom fram med en flaska, förstås. Och hon visade ett antal hur hon skulle skruva av hettan. Hur hon skulle hälla upp i mätglasen. Hur hon skulle dräcka. Hur hon skulle skruva på hettan. Vad hon skulle hafla i tråd.
hur de skulle ställa i kylskåpet, att jag inte fick stå bredvid hä och hä och hä. Och fridens dag. Ja, men sen är vi fick väl den där flaskan då. Gick för glad ihåg en hemre gumman. Och jag stod den, ja, och vänta. Men hon gick väl lösa, såg ett vägn och tog jag chansen till hennes sinne så är nej, tog. Så hon dit och klistrade igen och klämde och vek och syfta och gjorde amm. Hallå, ropade, hallå, sig du med? Jag var på att bli rädd om jag var den där osynliga mannen. Då koksade de för lapp lite då. Ja, ni för nummer, sa då. Jag var då på skorna, 48. Nej, sa då, könummer. Kön, vadå? Ni måste ha kölapp, sa då. Kölapp, sa jag, varför hävlingen kö? Hände inte ta någon lapp på, sa jag. Jo, men det är sådana bestämmelser. Ta en kölapp och var god, sitt ner och vänta. Hopp, tog en kölapp, gick och satt mig. Och vänta. Och vänta. Och vänta. Och läs tidningen. Och läs tidning. Baklänges, framlänges, upp och ner, ut och in och hit. Här hände ingenting. Efter många timmar så fick jag 45. Ja, och jag dit. Innan han hände sig. Ja. Jo, sa jag. Ja, en av klining, kloa, klir på benen, sa jag. Så oskapligt. Har du någon salva, sa jag. Jag har hört att det ska finnas någon bra salva. Ja, sa hon. Och sen var den inom karusell och koksade. Nej, hon såg. Nej, jag har inte hemma, sa hon. Men jag kan ta hem. Du kan sätta ner och vänta. Jo, inte så här länge, sa jag. Nej då, det skulle inte ta så lång tid. Så jag sätter mig igen. Och vänta. Och vänta. Och läs tidningar. Sen började jag på att slökna i huset där. Och jag var ju rädd att jag skulle bli innanlåst. Så jag, hallå! Ja, ska du gå hem? Ja, visst, jag sa då. Du och jag. Ja, men det salva, sa jag. Jag hann inte få hem då, sa då. Du får komma igen i morgon. Nej, men det här kan inte jag. Ja, då ställde jag fram en pillerburk. Vad är det då, sa jag? Jag skulle ha salva. Ja, jag hade inga salva nu då, sa då. Men det här är stärkande medicin, så du hör inte klide, sa. Visst. Ja, det är mycket med det här. Jo, du. Annars är det Elna. Elna som gäller för mig nu. Jag har väl mer eller mindre flyttat dit. Ja, jag har väl kammaren kvar. Jag har väl lite kläpauter kvar. Men Elna säger. Goda, det är jag med dagen. Hälso Elna. Ja, hon bor väl inte så jäkla chantilt. Jag har väl just inte någon swimmingpool i trädgården direkt. Eller? Nej. Men hon har damm under sängen. Ja, nu, ja. Ja, ja, så är det. Det förstod ni. Ja, bra. Det var bra. Då vet jag vad vi är på för nivå. Ja, ja. Jo då. Ja, det är som sagt var Alna. Ja, nu tror ni sänka, men då tänkte ni på någonting direkt. Jaha, jo, jo. Nej, så slut det var. Jag ligger i köket i kökssoffan med kläna. Har jag kommit. Eller man har sin, ja. Jo, ja, jag klär aldrig om. Ja, en gång klädde jag om mig för en större allmänhet än vad ni är, måste jag säga. Jo, det var så här, förstår ni, att för en gång så var jag anmäld mig till ett karterresa till Mallorca. Det var billigt. Det var på Hotia som Lundvall hade busstrafiken sin. Så vi var en hel busgäng, en hel busslad full i busingar som skulle till Mallorca. Ja, han inte ni vet över, ni som inte är från Bjus. I Bjus, förstår ni, där har vi den egenheten att börja en med någonting. Då ska alla följa efter. Förr i tiden, för någon varvden, då så var det ju så att köpte en röd Amazon, kom alla i röd Amazonar dagen efter. Börja en på Siverts kabelverk, alla bör på Siverts kabelverk. Nu för tiden är det så, om en ska få en unge, då ska alla ha ungar nu då. Hej, där sitter jag här. Vart du träffad? Jo, så kan det gå, så kan det gå.
Ja, i alla fall då, så åkte vi, och ni vet, är ju inte så enkelt så att det bara sätter sig i bussen och åkte Mallorca. Man är upp i vatten i Milla. Vet ni, man är upp i luften. Ni visste det, eller? Ja, bra. Jo, det var ju tvungen att mellanlanda då i stan på Arlanda flygfält. Där fick vi skulle upp i något plan då, förstår ni, och flyga upp i luften då, vet ni. Till Mallorca då, sen då, vet ni. Ja, vi. Ja, men där skulle jag stanna där då, så var han tvungen att gå igenom tycker jag, olika pass och kontroller och tycker jag, vet ni. Ja, här mycket med det där. Och bland annat så hade man en sån här metalldetektiv. En skulle gå igenom ju sen. Det var ju så där, de skulle sätta sig, inte vi var någon flygplanskapare, sa de. Man är hört så dumt. Vem skulle vilja kapa om någon plan? Vad trodde de att jag hade fogsvansen i väskan? Det där bjusingar ni, de sa åt mig, de då, bussade fram mig och sa, gå först du, så höll vi oss i bakgrunden, du som är lite för det, sa de. Ja, det är något att gå igenom det där, tänkte jag, stega. Tut! Och det här kulade, och alla stannade av hela Arlandas verksamhet, bara stilla på mig. Jag var stålkommen, ja. Tog för lov med röken och het. Tut! Helskotta. Jag var med tröja och skjorta och underskjorta. Stega gönnum i bara pappan. Tut! Nej, vad är det här? Jag tänkte om jag har ätit någon järnrik mat. Om jag var tvungen att göra om mig här först innan jag kom igen. Ja, jag tog mot det. Jag var ingenting att tveka på. Jag tog om mig byxan. Du! Jag hade kalsongen på mig. Jag hade skorna kvar. Det var ju som ett taktisk finess. Jag visste vad jag var för skick på strumpan. Så jag sparade skorna i taktiska hänseenden, om man säger. Och sen tänkte jag på för hänsyn till allmänheten för luktas på lår. Men jag var tvungen att gå med skorna. Bara kalsommon. Inte ett ljud. Här var skorna. Här var hörfotsinlägga. Ja. Den stod jag då, förstår ni. Som första gången jag var utkastad från ett fruntimme. Med skorna i hand och kläna över armen i bara kalsongen. Skulle vi inte fram det andra bjusgänget då, förstår ni. Denne står i lång rad med bjusingar. Med skorna i handen och kräna i armen. Har ni hört att jag tog idioter? Herregud. Jag sa, jag åker hem. Aldrig jag följer med eten om Mallorca, så. Det är språket om ens bjusmål. Hur fridens dagar skulle här gå med er och jag skulle vara där och hjälpa med några spanjorer. Nej, jag går hem. Ja, det är mycket roligt i vår herres hage. Elna har grannhuset vid Elna, ni vet där. Harses annars andes. Ja, det var så. Farsesannas andes. Där har det stått tomt i många år.
Nu var det en stockholmare som köpt in det där, förstår ni, fin stockholmare. Och ni vet väl hur stockholmare gör när de flyttar till Bjus eller så där på landet. Köper sig stövlar. Och höns. Och sätter potatis. Och köper fin traktor. För här tror de, då ska de ju som sänka sig ner till jorden där vi befinner oss. Då tror de. Han har gjort så han och vet. Ja. Han är så otroligt fin i munnen där. Han var till Sonja på Vivi. Vivi. Affär. Björklunds affär. Ja, ja. Och han kom in där till Sonja och sen sa han: har du reker, sa han. Reker, sa Sonja. Vad är här för då? Jo, såna maneter, sa han. Maneter har vi inte, sa Sonja. Nej, det har han inte heller. Nej. Äter de tycker i Stockholm, va? Ja, men de bränns väl de. På tänk vad det ska bränna på tunga och ha tyck. Men de är rolig när det är Stockholm. Det här kan man inte... Ja, det kan väl vara så då. Jo då, han är rolig när det är Stockholm. Nej, i somras då hade han satt och hjälpte då, som jag sa. Tre förare. Ja, satt han med i traktorn vet, och körde här på landet. Fram och tillbaka. Ja, fridsdagar gör du för det, sa jag. Är du förstå, sa han, min fru är så otroligt förtjust i potatismos, sa han. Ja. Ja. Med orden av dem där. Jo då, i alla fall då så var det en annan en gång. En som var lik rolig. Han ringte mig, förstår ni, och var så angelägen så. Ja. Jo, han hade nog fiffens för sig, för han kunde inte språk rent nå. Jag hörde inte vad han sa, han bara viskade i lun just. Ja, jag har nå kvinnfolk bort nämme. Hade inte har du nå tycker det? Ja, du vet. Nej, vet jag inte, sa jag. Vad menar du för det? Då kom han lite närmare och sa liksom, och står det där med mig? Så jag kan inte språk. Vänta lite nu. Vi har inte heller natta på oss heller. Jo, och stå bredda med mig, jag kan inte språk så hårt sånt. Men har du inte såna där artiklar? Vad säger du? Vad då för artiklar? Och då hade han liksom lun alldeles in vid munnen och bara väsa fram till denna kordilångar. Vad fridens dagar, sa jag. Vad har du druckit för, sa jag. Kordilångar, vad är här för då? Och då var det som han stuppade hela munnen, lun i munnen. Bara väsar han till det där. Kom, se då, sa jag. Var det här någonting det var så hemlighetsfull, sa jag. Ja, men ring direkt fabriken, sa jag. Vadå för fabrik? Ja, men de har väl en i Grycks på sig. Ring dit, sa jag. De säljer. Vilket skulle du ha, sa jag. Jag brukar väl vara dussin.
Nej, så nu tror jag de inte säljer så små. Nu lär de beställa ett billas minst, tror jag. Ja, men herregud, sån här gör inte jag med på en hel livstid, sån. Ja, sa jag, du kan väl ha någon stånd på bort i kustvägen och sälja den, sa jag. Nu ska du inte vara så där, eller sånt. Ja, vad ska du ha dem till då? Ska du, är det någon present du ska slå in och just en stickåtnad, sa jag. Nu var du fyndig, sa han. Ja, men du, sa jag. Ring dit. De där är så bra att jag har att göra med. Så det kan hända att de kan göra någon mindre parti åt det. Säg att du känner igen mig så går här, säger jag. Han tackar, tackar. Den ringde. Men då var det slut på tackningen. Han var elak, så jag hade luren henne bort. Jag var så osa. Han har aldrig varit så bortskämt. Utskämt menar jag, utskämt. Bort. Han sa, ska jag åka förbi Grycksbo och jag kryper efter golvet på bilen? Så. De har skrattat åt honom. De skrattat. Det var ju kartongfabriken, sa. Ja, sa jag, vad skulle du vara där, sa. Nu vet jag att du sitter här ikväll, har jag hört. Vad var det för kvinnfärg du hade? Tänk att jag namnet får stå. Men efternamnet här var... Vad är det för myfärd bort i det? Okej, är det ny... Ska du vara med hem? Var det där jag frågade förut? Ja, vi ska hem och pilla. Ja. Är mina kusiner, säger jag ju nu. Är ju ni? Hörni, kom hit. Nu kom jag på någonting. Nu ska vi gör lite. Jo, vi provar. Kom. Vi övar på den där biten, vet ni. Ja, som vi övade på igår. Vi höll på att bilda en sån här grupp. Jo, vi har på bilden en sån här grupp. Och vad namnet anbelangar då så. Ja, så hade vi ju som tänktes då att vi skulle kallas för kusinerna Hansson då. Men då tyckte jag vi skulle ha något mer med något krut i. Ja, inte så religiöst liksom då. Nej, så då var det till krutkussens. Ja, jo. Det var bra ni kunde komma på. Jag kom på henne. Är ju så här, vet ni, att Stockholm är ju sån där Europa-kulturhuvudstad nu. Kulturhuvudstad. Europa-kulturhuvudstad. Och jag menar när ni sa hon som har något sagt om i Stockholm, den är. Som kunde ha pratat med den här Hult eller de där. Och fråga, om ni hör på det här lite nu, kan ni ta upp mitt telefonnummer efteråt sen. Och ta dem för hand då att det finns en grupp i henne då. Som skulle kunna komma ner på stadshuset där och sjunga för någon sån där sjungning då. Jo. Ja, det här är ju lite alvesamt. Det här är... Ja, det här är råka en ut för Appie Almbergs Björka 32, 37. Koksen på mig sådär. Han är lite nervös att han, om han ska komma ihåg texten. De har lite mycket. Ska vi börja? Ja. Nu, ska inte vara något att här... Jo, just det! Jo, ska vi göra jo, något? Ja, ni, de här för, jo, här ska jag ta dem. Att de ska ju som fara till golvet med fötterna. Just som något kor... Ja, vad sa du hitta? Kordilongar! Nej! Det var inte så, nej. Nej, tycker jag, de har fått tycker jag, kordinografi, sån här. De ska göra som Götöke där då, vet ni. Och sen ska de stötta mig i sången då, när det blir lite spännande och lite arbetet. Tukkua, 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 tukkua,
Vad är det för tok? Hej, nu är vi allesamma. Vi har inte tid till varandra. Vi vill hem. Det är varmt här nu, är det. Det är lampan blir varm. Var det fel bil? Ja, ta baksidan. Ja, baksidan. Ja. Vi kan två. Ja. Nu. Ja, nu. Och tjumfarderittan, tjumfarderå, tjumfarderittan, tjumfarderå. Här ska ni se en livad figur med livade nya i finner, förutom det som jag sjunger om gamla kvarnar och nakna kvinnor. Tjumfarderittan, tjumfarderå. Jag kom från en huggning ung och blöt av svett vid kvarndammens vatten stannade jag där vattnet förföriskt rinner. Jag kastade av mig paltorna strax, jag allt som på kroppen setat. I dammen jag varligt vasade i det ofta jag stått och metat. Där simmar jag naken alldeles i fred. Det var ju en lisa för kropp och själ, den kropp som i skogen stretat. Nej. En ny vers nu. Men plötsligt jag stanna upp i mitt plask, så tydligt jag hör någon tala. Då stilla jag smög mig uppe på strand, min räddning blev kvarnens vala. Åh, tjumfaderittan, tjumfaderå! Förkläna, de låg på andra sidan strand, men jag känner mig lugn, för länge sedan var det kvarnan hade slutat mala. Jag kände mig därför säker och koxa ut genom kvarnens ruta. Där kom ett kärt och omslingrat par med huvudna sammanluta. Åh, tjofaderittan, tjofaderå! Min stuskhet den blev och satte upp på skam, för paret i fråga smög sig mot kvarn. Vad skulle jag naken kuta? Åh, tjofaderittan, tjofaderå! Var den här vi skulle sjunga i Stockholm? Hur många versar är det kvar? Han är tio. Nu kommer jag om mig bara för det. De tappar ju som tråd. Jag koksade omkring mig helt desperat. Vad skulle jag med nu mig gömma? Då såg jag den tratt där bönderna for. De brukade säden tömma. Och tjofaderittan, tjofaderå! Jag tog några skutt och i tratten naken kröp. Och paret kom in och kramades hårt och gav deras varandra kyssar ömma. Och tjofaderittan, tjofaderå! Nej. Räcker ni inte versran istället? Ni är inget sånt där när ni börjar ny vers. Nej. Nu är vi allesamma. Nu sitter jag i tratten. Alldeles natten. Ja. Det var även varmt för paret, de klädde av sig framför mig nakna. Men de skulle inte bada, för andra känslor hos båda vakna. Och tjofaderittan, tjofaderå! De tog några säckar till en liten bädd, och innan de för min åsyn försvann, jag såg något på mannen rakna. Ej, längre ner! Ej, gud! Och därifrån min tratt jag såg ingen mer, jag blott hörde paret stöna. Vad var det som hände var ju de... Där nere bland sädesfröna. Åh, tjofaderittan, tjofaderå! Missa hade jag på mig. Det var en lång bit. Min
Nyfikenhet och sedan överhand. Jag kravlade mig upp till kanten och där blev synas och rikt belönad. Jag kravlade mig upp ett litet stycke till. Den synen jag i sitt maken. Min nyfikenheten gjorde mig morsk i tratten där under taken. Och tjofade vita tjofade då. Jag kravlade mig upp ett litet stycke till. Av tyngden gick trattens kättingar av. Jag ramlade till golvet naken. Det älskande paret tvärt stanna upp. Med skräckfyllda ögon glodde. Och jag glodde också näck i min tratt. Jag undrar just vad de trodde. Åh, tjofaderita, tjofadera! Sen blev det ett liv i vårt kivis bland säckens damm. De slet till sig sina kläder och ut ur kvarnen så snabbt de gnodde. Så minne jag har en damväska som jag hittade ibland träden. Och är det nu någon i salen som saknar väskan så är den här den. Att folk är så intresserade av bondekulturen, ja då särskilt karn. Han gjorde ju det som bönderna gjort, till kvarna och lämna säden. Skuggorna blir långa, dansar dansande som mörka, tysta vågor. Dagar som går blir aldrig igen, ej igen. Sol, aldrig sol, du står längtansfull bak ditt stängda fönster. Se. Har så svårt att se livets mönster. Ljuset finner du helt nära dig. Stanna en stund, för det springer du. Du snubblar rädd och vilsen. Hopplöst klänger du dig fast det blir så mörkt. Du försvinner nästan helt så mörkt. Avgrundsdjupen skymtar du, det blir så mörkt. Så mörkt, så mörkt. Finner du helt nära dig, stanna en stund,
Var springer du undan, får vinden fart, så att ditt ljus flämtar till och dör. Var ditt så bli stilla, då ska du se just där du förväntar dig mörker. Ljuset det finner du inom dig, brinner ljus. En låga svan aldrig använt, så länge det andas och strålar ljuset som brinner där inom dig, brinner ljus. Men för att vara första gång har vi väl skött oss rätt galant. Och vi har gjort så gott vi kan, fast vi kan se som en parentes. För vi förändrar inga you.